Nu blir det en klassiker från när jag var 8 år. Rispytt med tomatsås. Ja, rispytt. Det har jag aldrig sett på meny förutom då på den här veckomatsedeln som vi hade i skolan. Det här är en rätt som, jag vet inte var den kommer ifrån egentligen, men vi fick den ofta. Och det är stekt köttfärs med lite rökt skinka, grönsaker och så ris. Och så stektes det där ihop som någon form av rispytt. Och till det så var det en slätmixad tomatsås. Och det är precis vad jag ska försöka återskapa. Jag har aldrig lagat den här rätten tidigare. Men jag känner mig ganska säker på hur jag ska gå tillväga för att få upp ett bra resultat. Sen vet jag inte om det blir så som den var när jag åt den när jag var liten. Men det spelar ingen roll. Det här kommer bli bra. 500 gram köttfärs. Här har jag en stekpanna. Som jag höjer upp värmen i. Och jag tar lite olja i. Och så lägger jag ner då 500 gram nötfärs. Och det här är en väldigt snäll, mild rätt, så att jag kommer inte ha chili eller så i. Det kommer vara lite svartpeppar, men annars får den här vara väldigt snäll, mild. I den här rätten så ska det vara lök, vitlök, paprika, timjan, oregano och lite rökt skinka i. Och i den här kastrullen då så ska jag göra tomatsås. Så nu kan jag göra så att jag hackar upp all lök som ska i. Det ska vara en i själva pytten och en halv i tomatsåsen. Och medans köttfärsen bryns här och jag ska hacka upp grönsakerna så ska jag sätta igång tomatsåsen. Och då tar jag lite olivolja i. En halv gul lök som är hackad. Så får det här fräsa någon minut. Sen ska jag i lite tomatpuré. Passerade tomater, salt, peppar. Och sen kommer jag mixa den här med stavmixer och ha i lite smör i. 2 vitlöksklyftor. Det gäller att se till så att det inte blir för stora köttfärsbitar i här, utan man finfördelar den. Har löken fått fräsa några minuter så du har i tomatpuré. 1 matsked. Nu sänker jag värmen här och här har jag 500 gram passerade tomater som jag häller i. Får det här sjuda 10-15 minuter. Och blir den lite tjock kan man bara spä med vatten, men den kommer ju också bli lite lättare när jag mixar i smör på slutet. Och då kan jag fortsätta och hacka upp grönsakerna. Här har jag 3 stycken sorters paprika. Jag kommer inte använda allting. Jag kommer använda lite av alla 3 då för att det ska bli lite färgglatt. Nu skär jag paprikan i strimlor först. Sen vänder jag bara på paprikan så här. Så tärnar man ner det. Man rör lite här. Hör man att köttfärsen börjar bli lite brynt. Man hör det på ljudet att det börjar fräsa ordentligt. Det är bra.
Sen ska jag då ta den här rökta skinkan. Och den skär jag också bara på längden först. Och sen i mindre tärningar. Nu tar jag 2 matskedar tomatpuré i här. Så får fräsa med. Blanda noga. Och sen är det bara att lägga i alla grönsaker och skinkan i här och fräsa med några minuter. Sen börjar jag närma sig för att äta rispytt. Jag blandar det här. Nu kan jag passa på att krydda det här lite grann. Svartpeppar. Salt. Då är även lite salt i tomatsåsen. Här har jag torkad timjan och oregano. En halv matsked av varje som går i här. Och sen tar jag det här. Det är ungefär 1 deciliter vatten som jag häller i pannan. Och det är bara för att deglacera pannan så att alla steksmaker i botten här släpper. Jag känner ju det nu när jag står och lagar det här att när jag gick i skolan åt det här så var det nog inte så mycket paprika i. För det var nog alldeles för dyrt på den tiden. Men det är ju gott att få paprika i och lite lyxigt. Och det blir väldigt färgglatt också. Nu ska jag ha några droppar kinesisk soja i. Här har jag färdigkokt ris som är kallt och det är bara att vända ner och fräsa med på slutet. Dags att göra klart tomatsåsen. Jag har 2 matskedar smör i det här. Sen tar jag en stavmixer och sen bara mixar jag försiktigt. Smaka av. Mild, snäll men ändå fyllig, mustig. Det är väldigt gott att ha i det här smöret innan man mixar. Då är såsen klar. Och då är det dags att ta i ris. Ta i allting här. Nu är det bara att blanda. Och det är väl mer som ett fried rice kan man väl säga med köttfärs och grönsaker. Men när jag gick i skolan så hette det rispytt. Hör man att riset börjar bli stekt också. Och så smaka av här nu. Smakar lite som när jag gick i skolan faktiskt. Väldigt milt, snällt, men det är gott. Och just timjan och oregano i, det sätter ju verkligen lite prägel på det här. Och i det här kan man ju ha vilka grönsaker man vill. Man kan ju också ha andra bitar av kött. Inget kött, man kan ha svamp, ost, vad man nu vill. Men det här blir en liten nostalgitripp för min del då, eftersom jag älskade rispytt när jag gick i skolan. Dags att lägga upp. Ska jag göra så här då? Hade jag inte planerat, men nu gör jag så. Så fick man ju inte
i skolan, men nu tar jag en skål och formar riset där i. Trycker man till det så här. Sen formar man det så. Och så lite tomatsås på sidan. Ja, så här såg det inte riktigt ut när jag gick i plugget. Då fick man ju ta själv från kantiner. Men jag hade samma känsla som jag har nu när jag ska äta det här. Hungrig, inbjudande, doftar gott. Risbytt, precis som i skolan. Jag minns då när jag åt det här i plugget att det var just kombinationen med såsen och riset som gjorde att rätten blev saftig, att det blev en helhet. Och så är det nu också. Väldigt snabblagad, enkel vardagsrätt. Har ni inte gjort det här tidigare så måste ni testa det. Mm. Hoppas ni fick lite inspiration att göra en rispytt. Så som jag fick den i skolan och som jag lagar den nu. Ingredienserna, det får ni i texten under klippet. Och för er som inte prenumererar, gör gärna det. Vi ses. Oh, go. Cool.